Hej och välkommen till nattnatt.org. Idag ska vi titta på lite olika teer, Miranda och jag. Nu ska doktorn och Ramis undersöka. Dags för undersökning, dags för undersökning, dags för undersökning. Så, nu har det blivit te av tepåsen. Och i olika länder så dricker man te på olika sätt och i vissa länder så dricker man mjölk i teet, så vi har mjölk här. Och i andra länder så dricker man med citron i teet. Så jag provar att hälla i lite mjölk i första koppen. Så, vill du titta där Miranda, hur det ser ut? Vad tycker du att det ser ut? Lite som kaffe. Lite som kaffe, ja, det kan man säga. Det luktar som te. Ja, och nu ska vi prova att ha lite citron då i den andra koppen. Jag vet inte hur mycket man brukar ta riktigt. Jag brukar inte själv dricka med citron, men det ser lite ut som det var, fast man brände kanske lite så ser ut. Det ser ut som förut, säger du. Ja, lite som förut. Det luktar som te. Okej, men finns det länder där man dricker med både mjölk och citron? Det har vi inte provat. Nej, det får vi göra nu. Så då tar vi lite mjölk. Ja. Nu, ser den ut som den andra koppen med mjölk i? Ja. Ja. Och så tar vi lite citron i. Jag ser. Ska vi se. Gör det runt lite. Ja, jag vet vad det är nu. Vad ser det ut som nu då? Det ser ut som lite så här korn. Jag vet vad det här är för någonting. Det är så här, lite så här som... Vad tycker du ser godast ut? Jag tror den. Ja, okej. Ser det här gott ut? Nej, tycker du? Nej, inte jag heller. Det är tycker bara de två. Det är nog därför som ingen dricker med både mjölk och citron. Nej. Men när man häller i citronen i teet med mjölk, då förstör man lite mjölkens egenskaper så att det blir klumpar av det på det här sättet. Och så kan man... Det är en sån här... ljus, lite ljus och mörk.